Tjena igen, så är tillbaka med en ny video Episode 3 av Leksands säsongsläget är här. Vi har kommit till slutspelet, vi möter Brynäs. Det är lite derby här ändå i kvartsfinalen. Jag kan ta en liten check hur de andra slutspelsträderna ser ut. Men så här ser det ut. Leksand, Brynäs, Malmö, Timrå, Frölunda, Luleå, Rögle, Skellefteå. Intressant. Vi kom ju trea i ligan tror jag vi kom. Så det hade en ganska bra säsong. Rögle och Frölunda före oss. Dominic kajun, vann poängligan. Verno där precis bakom. Hela ligan, då vann Ryan Lasch poängligan. Jing, och Sen Kahoon, Verno, Ja, Okej, okay, okej. Okay. Ranlash vann poängligan. Det var väl typ som väntat ändå. Men... Vi kör väl igång direkt egentligen. Eller vi kan kolla in Brynäs lag lite. Se hur man... Man kan inte kolla in kedjorna sådär bra, men vi kan alltid kolla in lite så här i alla fall. För att se lite bara vad de har för lirare. Vi kollar in forwards. Timashov, 75. Skott, 67. Jag tror han är skadad faktiskt. Pettersson, 72, 72. Inte så där jättebra va? När man kollar så här, vi har ju liksom många i 70 någonting. De har liksom ett, ett gäng i liksom låga 60. så... Okej, inte så... Forwards tror jag vi vinner. Julas eh Bergman 73 är bra. 65, 65, 65, 64, 68, 63. Jag tror Bertilsson är också skadad faktiskt. Så okej. Okay. Klickar alltid fel. Målis, där har de ju då den här grabben. Jag vill 73 overall, det är ju ganska bra faktiskt. Gulevski 72. så Två bra målisar har de eh, De har ju sina skador, jag tror jag kollade upp det här tidigare. Vi ja, är inga skador, Brynäs har två. Bertilsson och Scott. Så jag tror Scott kommer komma tillbaka i ungefär mitten av serien. Bertilsson är nog borta faktiskt hela serien. Men vi går väl in direkt då. Om man kollar på laget så borde vi vinna den här. Alltså Vi borde bara vinna den här matchen, eller den här hela serien. Um, när man kollar liksom... Skippa första! 1-1, okej okay, okej. Okay. Carter Camper powerplay mål. Härligt. 1-1 i alla fall. Men som sagt, vi borde vinna det här. Alltså, vi har ju mycket bättre lag. Rohoma i PP igen. Det är skönt att få igång powerblade faktiskt Boxblade också funkar bra där. Dominerar skotten. Men alltså, det står ändå 2-2. 19-7 i skott. Det här borde vi bara, bara vinna faktiskt. Okay. 24-8 i skott. Det är ingen bra räddningsprocent på Kaskizoo. klus kommer tillbaka där. 3-2. Men herregud, man sätter den! Nej, måste vi mål. PP mål igen. Nej, nej, nej. Alltså den här matchen måste vi vinna. Nej. 5 mot tre, de gör inte mål. Nej, kommer det gå till sadden eller? Nej, ja, men det är helt otroligt. 35-19 i skott! Vi vinner inte. Aj, aj, aj. Kom igen nu då. Kom igen nu. PP. Nej, men det blir inte mål. Vi har 40 skott att vi bombar på. Deras målis alltså. Den här finnen, han gör det bra. Han är ju riktigt bra. Där ja! Så, ja Carter Ashton. 4-3. Satt långt inne. 45 skott behövde vi skjuta. Bergman och Olsen. Eh, Olsen blir först och andra stjärna, även fast han förlorade. Intressant. Men ett men Ferry, nej, nej, NEJ! Max Verno. Brutit en näsa. Berättas tillbaka 8 april. och nej, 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 det är hela den här serien det. Äh, vem ska vi plocka upp då? Nygård får chansen helt enkelt. Nygård plockar vi upp. Erston upp där, vi har ju ganska bra... Bra... Ganska bra ersättare. Lank lever in i fjärde har Nygård plockade vi in förra episoden. Så ja, det där blir nog ganska bra. Um, ja, men det är en tung skada ändå. Det är en tung skada ändå faktiskt. Bishell kanske ska plocka ner. Han gick ju faktiskt inte upp. Jag trodde han skulle gå upp. 67 av 17 år bara. Men han gick inte upp någonting på hela säsongen. Det var lite tråkigt. Vi flyttar ner i tredje. Men ja, okej, okay. åttonde. April, ja det är, hela, det är hela den här serien. Det kanske är nästa serie också. 8 april, ja det är... Ja Det blir nog till nästa serie börjar om vi går vidare. Då kommer Werner tillbaka. Så det, det är en tung skada där. där. Clues 1 plus 1 i första matchen Fast jag. såg jag. Bara det är ju mycket fint. Fortsätter väl på samma väg. 9-0 i skott. Det är alltså 10-10 i skott! De har inte skjutit skotten. Vänta, de har inte skjutit ett skott än. Nej! Åh, oh, tänk om de inte hade skjutit ett. De har skjutit ett skott. En period. En period! En period, ett femton i skott. Det är nog det sjukaste jag har sett. Ett femton i skott. Jäklard. Jag hade förvånat om Kaskisuo släppte in det här målet på <går> det här skottet. Okej, okay. vi har inte mål för det. Nej, men det är ju helt otroligt. Räddningsprocenten på Kaskisuo är det sämsta jag sett. Sju skott har de skjutit ändå, men alltså 7,24. Snälla någon 25 skott, men hallå! Alltså vi behöver, nu behöver vi very no men okej. Okay. Tysken hon kanske? Rivik, Heinemann? Någon Någon Snälla någon, gör mål. Där ja Lennström! bockade också in från Färjestad i slutet av säsongen. Där ja Anelöv! Vi har vänt på matchen precis slutminuten. Nej men va fan! Ah! Är det den igen? Ja. 38 skott har vi skjutit. Jag kan inte tro det är sant. Nej, men Åh oh, gud, snälla vinn igen nu då. Snälla någon 40 skott. Vi släppte in målet va? Ja, oh, nej men Sallinen. Gamla Leksingen. 3-2. Skandal. Fy fasen. Vi har totalt spikat igen. Jäklar vilken målvaktsinsats de här två matcherna. 1-1 i matcher men vi har och tok dominerat. 1-1 i de flesta matcherna förutom Frölunda som leder 2-0 mot Lule Går direkt in i tredje matchen. Alltså jag hoppas vi fortsätter bara bomba på med skotten. Nån gång måste vi släppa kärran. Vi skippar inte utan vi kollar hela perioden nu. Och I hopp om att det ska bli bra det här va. Skotten lite jämnare men vi leder fortfarande skotten. PP till Brynäs. Men ja... Kom igen nu då grabbar. 0-0 efter första. Som alltså, gör inte mycket mål inte. Det är lite oroväckande faktiskt. Kanske ska jag göra lite ändringar i kedjorna faktiskt. Jag funderar på det alltså. Lite, lite förändringar. Nu är det faktiskt Brynäs som bombar på med skott här. 0-0. Riktigt bra målvaktsinsatser. Men alltså... Ja. Inte mycket mål inte. Nej, men Genoa, vad är det här? Då? Nej! Vi har ett sånt jäkla underlag vi kan inte förlora. Det är helt omöjligt. Råhomaa, tack. Nu måste en till kassa här. Nej. Vi ta på oss utvisningen fem mot Snälla då! Nej. Kom igen. Snälla. Nej. Vi ligger under med 2-1. i hela friden är det som pågår? Det här är inte bra. Jag har så taggad på den här serien. Vi har byggt ihop ett jäkla monsterlag och sen gör vi inte mål. Nygård har ju varit helt borta. Helt, helt borta. Nej, Indy skickar ner Rivik också. Så första Förstakedjan har varit iskall. Vi måste göra lite ändringar. Curry Camper. Heinemann var vad du gjort? Också iskall. Clues har väl varit bra? Nej, en match var han bra. Alla har varit riktigt dåliga om jag ska vara helt ärlig. Alla har ju varit helt kassa. Eh. Vad ska vi hitta på här då? Heinemann är väl han är inte prickskytt här. alltså Vilket skämt. Clues flyttar vi upp. så där flyttar vi upp, så där. Mm. Ja, kajun. Pass, ska vi hitta på? kajun är det andra. Testa lite så här. Camp Rivey Clues. Nygård, Ruohoma. Han är faktiskt vänster för är på vänstern. Det borde väl... Han är också vänster. Flyttar över på på och och kanske är höger. Heinemann är också vänster. Fast flyttar över honom på rätt sida. Jag inte, det, kan, det kan ju hjälpa någonting lite, lite, lite. Langen på fjärde. Försvaret, vad har vi strykna? Fransson, Norén får nog nästan kliva in va? Norén kliver in på backsidan. Det är slutet för som Jag trodde han skulle gå upp säsongen men ta in på dig Norén. Lite stabilt in. Första backpart har de gjort det bra? Eller? Plus minus noll. Minus två 27 minuter på Galle snittan Jag har ju dock spelat mycket Overtime dock. Ska ju sägas. Alltså, um. Ja, vi testar väl så här. Då. Testa lite så här, Ändra om i PP't kanske också. Lang... Lang? Ja, det är för värre att vara borta. Um. Heineman Point, okej. Okay. Kan väl kanske funka. Fast vi kör väl ändå in med Lennström va? Lennström där, upp där, Kan Rivik Camper. Ta in Ashton, vi gör lite förändringar nu i alla fall. Det är väl det vi behöver göra. jobbar på Ashton, är det ett skämt eller? jobbar till grovjobbare tydligen. Um. Ja, Erstan upp. Erstan får lite mer speltid. Han får fått lite snålt med speltid faktiskt. Boxplay, Rohoma, Karlsson, Knuts, Det Är väl ganska bra. Gäss, yes. Knutsen får ut ut. sånt tar vi in. Så kör vi så där, Boxplay där. Det där ser väl okej okay ut. Ja, och nu har vi gjort lite ändringar här. Målis, han kan så får helt enkelt spika igen. 89 räddningsprocent bara. Nu har jag gjort lite ändringar, Hoppningsvis kan det göra någonting. För vad fasen att jag tänker åka ut mot Brynäs i kvartsfinalen. Nu då! Kom igen nu boys, skippa första. Såja! Fj... Nej! Karlsson, fjärde kedjan får lov att kliva fram. Carl Camper också. Men det är det där jag gubbar. 3-1 efter första. Kan jag få igång laget lite nu? Lite ändringar, lite ändringar PP, boxplay, kedjorna. Bichel har fått tag i bänken, in med Norén. Keito är tillbaka nu börjar det se bra ut här igen. Så här, ja, det är så här vi ska lira gubbar. Knutsen, fjärde kedjan med tre mål den här matchen är ju... Riktigt bra, de har till och med bytt målis. Finnen har fått sätta sig på bänken. Tagit in Gudlevskel. eller vad han heter, från Lettland tror jag va. Um. Ja, 5-1. Det här, det här känns mycket bättre. Mycket, mycket bättre. Skotten är jämna men Kaskis bikar bikar igen. Carter Camper. Med sin andra kasse. Sådär ja, nu känns det genast mycket bättre ska ni veta. Cato 1 plus 2. Karlsson 2. Camper 2 mål. Fint där, fint där. Nu är det helt plötsligt 2-2 i matcher. Och det känns bättre. Frölunda har vunnit mot Luleå också. 4-0 matcher annars är det 2-2 i de andra matcherna. Cato, Fem pinnar. Inte illa, inte illa. Seminar. Femte matchen blir det väl nu då. Skriva första! Oh Men kolla, Heinemann Clues. Let's go boys! Let's go! PP mål. Ashton får mer speltid. Vad göra? Han gör mål. PP igen. Boxplay. Stabilt där, stabilt. Skotten bombar vi på, vi är ju det bättre laget. Det måste man bara säga man kollar på pappret i alla fall. Ja, ah, så var ju också ganska bra, det får man ju säga men... 1-3. 1-3 är också bra det. Är nu är bara att hålla ut. Kaski så so spikar igen nu boys. Såja, Klus har verkligen börjat flytta upp han i första va. Då är jäkla händer grejer. Helt plötsligt börjar hända grejer då. 1-4. Ruskigt bra där gubbar. Riktigt bra, riktigt bra, riktigt bra. Det ser ut som att går en stabil vinst IGEN. Efter och så alltså har målen flugit in. Klosa har blivit en helt ny lirare. Ashton Heinemann. Ja, det ser bra ut. Nej. 13 april! Det är också långt alltså. Jonas Juland. inte det vi vill ha. Fransson vill ju helst inte spela eftersom han kommer ju inte spela hockey på riktigt. Han är ju skadad. Han åkte på den här skadan i somras. Så. Bichel kör vi med. Det känns verkligast. Han får kliva in igen. Norén har klivit in. Två matcher plus ett. Stabilt. Ehm, ja Det är väl som det är helt enkelt. Den här första har verkligen kommit igång. Plus helt plötsligt och han smattrat in poäng. Mycket bra, mycket bra, mycket bra. Very är redan tillbaka. Hur fan ska vi göra nu då? <hör> hur fan ska vi göra nu då? Vi gjorde de här ändringarna och det blev hur bra som helst och nu ska Veronoe tillbaka. Jaha, jaha. Vi borde ju köra med ändå va? Men hur fasen, vi kan ju inte, alltså första kedjan har varit jättebra. Nygård har väl varit iskall va? Nygård har varit iskall! Fem matcher, en assist! Det är fjärde kedjan på det faktiskt. Det är tråkigt att säga men alltså, fjärde alltså fjärdekedjan... Werner Rojoma Dominik Kahoon. Det känns som en stabil. måste han väl in i PP igen den här. Vart ska han in då? Ja, vart ska du in? no måste du in men alltså vart? På point kanske, han spelar point vad han göra. när man... blir av med sin pp-plats helt enkelt. Och så kör vi igång direkt då. Kom igen nu bara sju poäng på Clue. på första. Ny Nygården. okej bra där grabben. Men är fjärde, det är där du gör poäng till han. Bra där. Men fjärde har också gjort ett riktigt bra jobb. Får man säga. Knuts Karlsson och nu Nygård. Inte illa va? Birgersson. 1-1, men det känns som att vi har vunnit skotten i varenda match. Det är ändå en positiv grej. men Utdelningen har inte riktigt varit där varje match. Inte varit där riktigt varje varje match. 1-1 då. Det, om vi vinner den här så går vi faktiskt vidare. Så äh, snälla gör till mål. Snälla förlorar vi den här då blir det game 7 och det gillar jag verkligen inte. Det känns läskigt. Det känns riktigt läskigt. Ja, ah, nej du. Det blir sadden igen. vad fan, Kom igen nu bara 35 skott. Kom igen då. Nu då PP. Garoho! Let's go, lose! Och vi är vidare. Veheläinen well, alltså, vilken jäkla målis han var den här, den här serien. Jävlar du. Men där har vi det. Den. Vad skön den. Den var riktigt, riktigt skön. Vi vinner 4-2. 3-3 um, matcher med Rögle, Skellefteå och 2-3 till Timrå som har tagit sig vidare till slutspel på något sätt. Ska vi se vem vi får möta då? Det blir Timrå vi får möta alltså. Hinner vi få tillbaka någon skada? Skadespelare? Nej. Jo, Jonas Julan är fortfarande sträckt muskel alltså. Okej, okay, 13 april så det är väl Uh, typ 2-3 matcher till är han borta. Men okej, okay. Skellefteå redan, den har redan satts igång den slutspelet. Alltså, men så här ser det ut, semifinalen. Vi möter Timrå. Känns ju möjligt. känns ju möjligt. Sen är det Skellefteå mot Frölunda. Okej, okay. okej okay. spännande. Men det där är väl slutet på videon. Vi kan kolla in lite spelarstatistik för den här slutspelet. Clues. Börjar verkligen snipera på i slutet där alltså. Det får man igen Riktigt bra där. Camper, ser den vaknar verkligen till efter de här ändringarna så det är bra. Ashton också. Knutsen, 3 poäng. Heineman, bra. Zackrisson, Rohoma Två mål. Lite där. Nygård hoppas man mycket mer på. kah Mycket, mycket mer på. Vad assist bara. Verno spelar ju bara två matcher dock så inte så konstigt där men Backarna, Keito gör det bra. Um, ja. Bichell, fyra matcher minus 2 där dock. Men ja, ja. målis, Cascuso 92 räddningsprocent är ju ändå bra. Får man säga. Men vi kör nästa slutspels... Eh, Slutspelsserie mot Timrå i nästa video. Hoppas ni tyckte om den här. Vi slog ut Brynäs. Kändes riktigt skönt personligen. Känns riktigt, riktigt skönt personligen. Nästa serie mot Timrå det tar vi i nästa video. Den ska försöka få upp ganska, ganska snart också. Men tumma jättegärna upp den här videon. subscribe den nya här så kör vi väl igång med nästa video snart i alla fall. Men det är allt för mig, så hej då.